Välkomna till det här bildspelet med elevteamet Komvux. Elevteamet Komvux är ett projekt på vuxenutbildningen i Stockholms stad. Och vårt uppdrag är att titta på hur man kan öka övergången från språkintroduktion till vuxenutbildningen. Och då jobbar vi på två olika plan. Dels är det inför studier och sen är det i studier med eleverna. När det gäller delen med inför studier, då jobbar vi med framförallt information till studievägledare, lärare och direkt till elever på språkintroduktion om komvux och komvux utbud. När det gäller delen med elever i studier, då jobbar vi med att stötta de elever som läser på komvux och som omfattas av den nya gymnasielagen. Elevteamet komvux består förutom vår projektledare Nestrin Nylund av vår kurator Lale. Och våra studiehandledare, Henok, Hale, Sami och Mariam. Och sen är det jag, Barbro, som är studie- och yrkesvägledare. Den första bilden, där kommer jag prata om vägarna in på komvux och vårt utbud. Behörig att läsa i Stockholms stad, det är den elev som är skriven i staden. Det vill säga att man har en folkbokföringsadress i Stockholms stad. Och vägen in, det är ett betyg i svenska från språkintroduktion. Alternativt att man gör ett nivåtest i svenska. Ett nivåtest som visar var i svenska kunskaperna man ligger. Och testet består av fyra delprov. Det är tal, läs, hör och skriv. Och när man har gjort de här fyra deltesten som tar ungefär 2 timmar så får man ett resultat. Och utifrån det resultatet så vet man var någonstans i utbudet man kan börja läsa. Och vårt utbud består av SFI, det vill säga svenska för invandrare. Det består av grundläggande kurser som är grundskolekurser, gymnasiala kurser och utbildningar. Det är kurser som är på teoretiska kurser på gymnasial nivå, men även yrkeskurser och yrkespaket på gymnasial nivå. Och sen så har vi också kombinationsutbildningar som är en kombination av SFI och yrkeskurser. Längst ner på den här bilden så står det CSN. Och det jag vill säga om CSN är att från det att eleven blir 20, från 1 juli det år eleven fyller 20, är eleven behörig att få studiemedel. Och då är det studiebidrag plus studielån. Det som är värt att tänka på här, det är att om man har eller om man inte har en avslutad grundskoleutbildning så har man rätt till ett högre bidrag från CSN. Så istället för 3 000 så kan man få kring 7 000 kronor i bidrag. Men det man ska tänka på då är att det får inte gå mer än 4 månader ifrån det att man avslutade språkintroduktion tills dess att man börjar vuxenutbildningen. Så avslutar man språkintroduktion i juni så bör man räkna med att man behöver börja på vuxenutbildningen i augusti-september. Den här bilden, det är en bild med de olika yrkesutbildningarna som finns på komvux. Det finns ju naturligtvis också väldigt många teoretiska kurser. Och när man läser teoretiska kurser på komvux, då läser man vanligtvis 2 kurser i taget. I 10 veckor. Så man läser 2 kurser. Har man nått målen i de 2 kurserna så får man betyg. Och sen så läser man 2 nya kurser. Och så fortsätter man tills dess att man har läst klart. Men vi har också många yrkesutbildningar som är på 2 till 4 terminer. En yrkesutbildning på gymnasieskolan tar ju 3 år. För att bli barnskötare på gymnasieskolan behöver man läsa i 3 år. I komvux behöver man läsa i 3 terminer. Och det beror ju på att på komvux så läser man bara yrkeskurser. Man läser inga teoretiska kurser som man gör samtidigt på gymnasieskolan. Utan här läser man bara yrkeskurserna och när man är klar med dem så har man en yrkesutbildning som man kan börja arbeta med. På den högra sidan här så står ju våra kombinationsutbildningar som är 5 stycken som kommer starta i höst. Det är undersköterska. Och där krävs det att man ligger på SFI 2D för att vara behörig.
Och sen är det barnskötare, elevassistent, handel och kock. Och där krävs det att man ligger på SFI nivå 2C för att vara behörig. När det gäller undersköterska så kan man också läsa i kombination med svenska grund. Så svenska grund 2 i kombination med yrkeskursen till undersköterska. Vägen in på de här utbildningarna, det är ett betyg i svenska från språkintroduktion. De utbildningar som finns i ordinarie utbudet. Och det finns några undantag. Och det är elektriker som kräver ett betyg i matematik utöver svenska. Och det är de utbildningar som är inom fordon, till exempel personbilsmekaniker och transport. Där krävs också ett körkort för att vara behörig till de utbildningarna. Och sen finns det också två utbildningar som kräver ett utdrag från belastningsregistret. Och det är som man ska skicka till skolan. Och det är barnskötare och det är låssmed. Ja, här har vi en bild på de olika vägarna in i vuxenutbildningen. Jag har ju varit inne på det här tidigare, men ibland kan det också vara bra att se en bild. Då ser vi längst till vänster, det är med de elever som har betyg i svenska. De söker ju då i det ordinarie utbudet kurser och yrkesutbildningar på gymnasial nivå på komvux. Sen i mitten har vi den gruppen som inte har fått betyg i svenska på språkintroduktion. De kommer in via nivåtest i svenska. Och i nivåtestet så visar de var de ligger på sin svenska nivå. Och då börjar man på antingen gymnasiala kurser, grundläggande svenska eller svenska för invandrare. Och det är ju så att det är väldigt få elever som på nivåtest visar att de ligger på gymnasial nivå. För att om de hade gjort det, då hade de troligtvis redan fått ett betyg från språkintroduktion eller på sommarskolan. De allra flesta elever hamnar på de två sista kurserna på SFI-nivå. SFI 2C och SFI 2D. Och då är man också behörig att söka till kombinationsutbildningar som är svenska och en yrkesutbildning tillsammans. Och längst till höger har vi den gruppen som omfattas av den nya gymnasielagen. Och den gruppen måste ju läsa utbildningar på gymnasial nivå. Så ligger de på SFI-nivå så är det kombinationsutbildning som är aktuellt för den gruppen. Den grupp som omfattas av nya gymnasielagen, de allra flesta av dem har redan gjort sin förlängning och fått sina 13 månader extra på språkintroduktion. Och nu kan de inte göra någon ny förlängning på språkintroduktion utan nu måste de vidare till en utbildning där, som innehåller gymnasiekurser. Och då är det ju antingen att man läser en gymnasieutbildning på gymnasieskolan när man är under 20 eller att man går över till vuxenutbildningen eller det är möjligt också att gå till en folkhögskola. De som har blivit behöriga på språkintroduktion under de här sista månaderna på språkintroduktion, de söker då en utbildning som innehåller gymnasiekurser på gymnasieskolan, komvux eller på en folkhögskola. De elever som inte har fått betyg i svenska, de kommer och gör nivåtest i svenska och sen går de, söker de en utbildning som är på en kombinationsutbildning. De elever som inte når upp till SFI 2C och 2D, utan ligger kanske på SFI 2B, och det vill säga de är inte behöriga till en kombinationsutbildning. Där tittar vi på en individuell lösning för varje elev. Och så är det dags för information om hur corona och covid-19 påverkar ansökan och övergången till komvux 2020. Som det ser ut nu så tar vuxenutbildningen emot få besök. Vuxenutbildningen är ju öppen som vanligt, men vår kommunikation med eleverna sker främst via
mail, telefon, Skype, chatt och sms. Och det här ställer ju förstås till det när det gäller nivåtesten i svenska. Just nu är det väldigt, väldigt få nivåtest som genomförs. Vuxenutbildningen tittar på hur man ska kunna lösa det här med nivåtest. Man jobbar aktivt på den här frågan och vi lovar att återkomma så snart vi har fått besked om hur de kommer lösa det med nivåtesten under vår och försommar. Den 6 maj så öppnar ansökningen till höstens utbildningar och till kombinationsutbildningarna. I kombinationsutbildningarna så ingår det i den antagningsprocessen ett nivåtest. Så där ber vi er studievägledare att, om ni har möjlighet och tid, att hjälpa eleverna att söka till kombinationsutbildningar. Så får de under vägens gång här under sommaren möjlighet att göra en nivåtest i antagningsprocessen. De NGL-elever som ni har, som ni bedömer att på skolan att nej, den här eleven tror vi inte kommer ligga på SFI-nivå 2C och därmed inte bli behörig då till en kombinationsutbildning, att ni på det dokument som vi har skickat ut från elevteamet särskilt markerar dem, så att vi redan nu kan börja jobba individuellt med de här eleverna och titta på individuella lösningar tillsammans med er för elev som där ni bedömer att den här eleven kommer inte nå upp till SFI 2C. Då är det dags för den sista bilden och det är lite repetition vad vi i elevteamet jobbar med. Kuratorstöd, studiehandledning och studievägledning. Mina studiehandledarkollegor, de kommer också att komplettera den här texten på persiska, tigrinska och arabiska. Så att de elever som ni har som har de modersmålen har också möjlighet att få delar av den här informationen på sina egna modersmål. Med det tackar jag för mig och tackar att ni har tagit er tid att lyssna på den här informationen. Och jag hoppas att vi syns snart.